Är det spännande att vara pilot? Du måste ha sett hela världen. Har du sett en flygplats har du sett dem alla. Men du ser väl mer än bara flygplatser? Är det inte fantastiskt att flyga in över Paris eller London eller New York och se allting från luften? Det måste vara magiskt att göra det du gör. Speciellt runt jul när allting är dekorerat i ljus. Julen är uppskritt. Skapt för att vi ska svia allt vi har av pengar för ett nytt semester starter. Vi måste bruka de nästa 11 månaderna på att tjäna in nok till att täcka alla kreditkort som vi har övertruckit. För att köpa den riktiga klockan eller det perfekta smycket. Jag ser fram emot att få se Paris under jul i alla fall. Paris är inte mer romantisk än Strömstad, även om man fäster en miljon lyspärer där för tårna. Under the Eiffel Tower they stood, reaffirming their love for each other. After marriage vows and wedding bells, by Arc de Triomphe they drove. By the church of Notre-Dame de Paris, promises they made again that never ever would they separate. Du är en övernaiv ung kvinna som lever i en urealistisk juledröm.